Hej och välkomna till veckans boktips. Jag heter Anna Arnlund och kommer vara er programledare för detta programmet. Idag kommer vi att berätta om veckans boktips, som är Tredje tecknet. Den handlar om Olivia som är adopterad från Colombia. Olivia hittar en nyckel i hennes badväska en dag. Olivia testar in alla sorters grejer som har ett nyckellås på sig. Men hon hittar inte den rätta. Efter att hon har hittat nyckeln händer en massa märkliga saker. Det börjar med att Olivia är hemma själv en dag. När Olivia är hemma själv den dagen så går hon och duschar. När hon går ut från duschen ser hon att det är barnhandavtryck på spegeln. Hon fattar inte vem det är som har gjort dem. Det är inte hon i alla fall, de är alldeles för små för det. Hennes katt Smilla börjar också bete sig konstigt. Hon vill inte vara på Olivias rum och hoppa upp på en byrå hela tiden. Är det någonting som Olivia inte ser, som Smilla ser? Och vad är det som händer? Det får ni veta om ni läser boken. Nu tänkte jag läsa lite ur boken på sista sidorna på kapitel 4. Hon har lyst på att glida in i sömnen när Smilla lyfte på huvudet igen. Först var Olivia för trött för att bry sig. Men när Smilla flög upp som en raket och la öronen bakåt blev hon klarvaken. På ett ögonblick. Precis som förra gången stirrade Smilla intensivt på något Olivia inte kunde se. Men den här gången vid dörren. Vad är det, Smilla, viskade hon. Ser du något? Hjärtat bultade så att det kändes ända upp i halsgropen. Fast hon gjorde allt för att inte jaga upp sig. För livlig fantasi, påminner hon sig på gång. Jag har för livlig fantasi. Smilla ser inget. Det är bara hon har avbröt sig tvärt när Smilla plötsligt börjar vrida huvudet åt sidan. Som hon följde någon med blicken. Olivia följde hennes vaksamma rörelser från dörren bort mot skrivbordet. Och kände en rysning sakta lättade sig upp längs nacken. Inbildning, tänkte hon matt. Det är bara inbildning. Därande kröp hon upp mot väggen, drog täcket tätare omkring sig och försökte lyfta upp Smilla i famnen. Såja, viskade hon, såja. Här finns inget att vara rädd för. Men Smilla verkar inte hålla med. Hon vred sig om som en mask i Olivias händer och det dröjde inte många sekunder förrän hon tog sig ur hennes grepp. Störtade ner på golvet och ut genom dörren. Nu gick det inte att hålla tillbaka rädslan längre. Olivia skrek högt och drog täcket över huvudet. Hon andades häftigt och skakade hela kroppen. Hjärtslagen ekade så högt att det var svårt att uppfatta andra ljud. Men hon tyckte precis att hon hörde steg som närmade sig. Nu kommer det, tänkte hon skräckslaget. Nu kommer det. Ja, och nästa vecka kommer ni få träffa Tessa Tallroth som kommer då berätta om en ny bok som ni får se då.